inte direkt så att det syns någonting på knäna, men det är alltså ont i senorna här på sidan. Här ser vi att den här foten är lite svullen på grund av någon inflammation eller någonting i någon sena här i sig. Det är inte så handikappande, det gör mest ont egentligen. I övrigt så står sig fötterna väl. Inga skavsår eller något. Men jag har en obehaglig känsla av att det är de här superfit inläggen som kanske har gjort att knäna börjat ont på det här sättet. Som jag aldrig haft den här typen av knäproblem tidigare. Det kan naturligtvis vara ålder och oträning också. Eller ja, nej. Oträning möjligen.